Avsnitt 3, vecka 3. En sur bara, den här. Ja, men alltså, efter det får du sluta äta av mig på riktigt. Hur ser mitt hår? Det räcker. Hur ser mitt hår? Det ser för jävligt ut om jag ska vara ärlig. Jag fixar. Ja. Välkomna till en ny vecka. Jag vet inte riktigt vad det är ens för vecka, så... Ja, men det här är... Sätt mig igång. Nej, men vi måste säga att det här är samarbete med Via Free. Det är det. Jag vill verkligen att du tar med att Daniela och Edi och Bore så jävla mysiga. Ja, men... Ja, de kommer snart. Ja, men det här, de är så jävla mysiga då. Just nu så känner jag, fan, jag vet inte riktigt om jag gjorde rätt val igår ändå. Den jag väljer att bilda par med är Nina. Men Lukas, klart du inte gjorde det här. Sen går hon och sover med Jennifer. Det är inte med att hon får sova med henne, det får hon göra. Men ja, hon kunde lagt det på ett bättre sätt. Hon kunde sagt det igår till mig. Nej, du ska inte åka någon sån. Vad är det med dig? Stina och alla de ligger ner tillsammans. Skitlant. Fullständigt inte med. Jag kommer aldrig kunna bygga upp en tillit till henne. Alltså jag tror verkligen att Lukas kommer komma långt. Ja, det tror jag. Jag tror det. Jag tror att han är sån som sa man kan inte blame honom. Nej. Alltså, vi pulled a fucking... Alltså, för fan... Massa plan igår. Men den där sitter på nöjdarn. Och när jag litar också 100% på Lukas. Man kan inte unna dem här för att man tycker sig om Lukas. Nej, exakt. Mm. Han hade lovat liksom. Jag känner att jag är ganska toalett i min bungalow. Jag sitter i ett hörn, mysigt, mörkt. Det är dock sant. Nej, men det känns skönt att vara ifrån alla när man ska... Jag vill ha mina... Där är de bästa toaletterna. Två minuter. Jag vill liksom... I bungalow sen. Fan, men det går inte. Åh, jag älskar Edil, han är så jävla kung. Han skulle fräsa ut dina. Han ville bara bajsa lite. Och nu sitter han där och är helt uppförstoppad. Alltså jag hörde någon säga på typ premiären typ såhär, ah, fast han är inte rolig. Jag vet inte riktigt vad de menar, för jag tycker han är ashärlig. Jag tror det är för att han behöver också bli klippt rolig. Ja. Det är det, alltså ofta är det ju så, många är ju roliga utan att de vet det. Men när man får en sån här produktion som kan klippa, så kan jag ta fram det roliga igen. Mm. Ja, men det har de verkligen. För jag tror att, alltså jag fick inte heller något roligt intryck av han när jag träffade honom, men... Nej, men de menade i programmet, de som visste om hur programmet har gått, så sa de typ såhär, nej. Nej, men de har inte sett det klippta. Nej. Nej, det är de sa sån, ja. Mm. Ja, men så det kanske också. Nej! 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 Är det rosa? Ja, jag har inte det. Jag fick inte den där fel. Jag är väldigt pressad idag. Jag fick avvakta helt enkelt. Åh, herregud. Åh, vad jag gråter. Åh, vad kul. Nej, men gud, alltså det där ljudet. Ja, men jag har lagt till. Det kan inte vara hans mage. Ja, på riktigt. Jag går in. Infinito. Gud, nu har det blivit en grej så kamerorna följer ju honom också, så han kan ju inte sätta sig. Man får riktigt få inte pojken bajsa, dynga ut, fräs ut brun. Här borta har vi en kvinna, ser jag. Kom igen, han bara... Mattias sa att han var väldigt inspirerande, men jag kände liksom, jag måste ju verkligen gå härifrån. Akut. Fort som fan. Edi, jag älskar dig, alltså fan vad roligt. Jajamän, nu får du dåna ut. Dåna ut. Äntligen får jag vara i fredag, alltså. Men nu, annars får synka sönder dem. Jo, verkligen. Halle fucking nu, ja. Så bara ta sig. Helt rätt. Jag älskar dig, jag gör också det. Mm? Jag bara får inte sända dig. Fy fan. Men alltså okej! Okay. Jag älskar produktionen. Är det då det räknas av sån igång? Jag antar det, ja. Ja,
den där räknas. Vilken skön ansiktsmask. Ja, verkligen. Du ser att det börjar bli ganska rosa då. Det är mörkt här nu. Ja. Det börjar vart som igång. Men? Nej, alltså, nej. Jo, då är det. För nu är det mörkt här. Nu går ju solen ner. Räknas det här som solnedgång? Men ja! Ja, jag tror att det här räknas som solnedgång. Men ni sitter och tittar på en solnedgång! Per definition! Nej, jag skulle prutta framför dig, är du galen eller? Det sista jag skulle göra. De sitter och tittar på en solnedgång, va? Världens finaste, va? Är det här en solnedgång? Alltså! Alltså! Man får se vad den här låten är fett bra. Den drar igång. Jävlar vad kul det är att gå tillbaka. Nej. Tredje gången gift och denna gången fan smäller det med kulan. Fan vad jag är taggad. Jag heter Robin Mos Andersson. Jag är 26 år gammal och bor i Götlavar. Nej men gud! Men kom igen nu, jag är här för att bli ännu större. I don't give a fuck about dig. Killarna kommer nog förmodligen se mig som ett jävligt starkt. Han var insmolande. Han är så bränd. Förra gången droppade jag till kulan och det är tredje gången gilt. Denna gången så smäller det rätt ner backen. Alltså jag är så jävla fucking bränd. Alltså fucking äcklig. Känner hon andra? Alla känner varandra här inne förutom att jag inte känner någon. Men nu ja, känner såklart. Jag absolut Robin. Men jag tror det knappast om man lägger. Jag trodde ni. Tror du när det skulle komma typ någon fet jävla artist eller? Absolut inte. Det kom en fet artist. Pratar man mycket och då bara, hej, kanske någon kommer. Men ingen skolveckan. Fan, alltså han kommer hit. Alltså såhär, jag tycker att Mose är en av de bästa spelarna som Paris Hilton någonsin har haft. Ja. Bara för att han är så sjuk jävla lömsk och ljuger. Utan så att, alltså han ljuger så, han ljuger inte för mycket för fult. Exakt. Han ljuger lagom. Fint och charmigt. Ja. Ja. Och det är ingenting man blir arg på. Nej. Och det är därför jag tycker han är ingen hård spelare, men han är ändå hårdast. Nej, men alla kommer så här och vill smöra för han. Gud, för att ja. Nu kommer han in, han är liksom, han är en stor liksom ikon inom Paradise Hotel. De här kommer alla se upp till han. Ingen kommer våga gå emot han. Det kommer vara precis som när Pau kom in i min säsong. Skillnaden i vår säsong, det var ju att det fanns massor utav er. Så man var tvungen att köra ut någon. Alla körde, ingen tog skit, alltså ingen smörade upp till nej, någon. Nej, exakt. För fort typ någon kom till och visste man bara, det här är bara spel. Exakt. Du bryr dig inte om mig och jag bryr mig inte om dig. Exakt. På den nivån. Exakt, men här kommer det vara att alla kommer göra allt som han säger. Han kommer sitta där som en popmaster. Exakt, och det är jävligt bra det. Men sen också, han är ju inte en oerbygd, han är ju, han är ju, alla tycker om. Men han är ju här och rolig, så man liksom, man kan inte, man kan inte. Du är en morfot, du är inte en spelare. Menar du att jag kommer ligga bakom eller menar du? Nej, jag tror jag är en spelare. Det gör du. Bettina tror att jag är någon jävla mullvård, men jag är ingen jävla mullvård, utan jag är en spelare och jag är här för att kamma hem den här halvmiljonen och smälla den här kulan. Alltså Mos, ditt jävla stick. Ja, oh, det är så jävla stick i den här jävlen. Ingen jävla nummer, jag är inte riktigt och jag smäller. Smäller i tiden. Alltså han är verkligen, ja. Men han är ingen nice guy längre. Han har verkligen gått från att vara mysmos till, till liksom. Till liksom jävla pengar. Jag är kåt killer Mos. Jo. Och om han kommer att ligga med honom. Ja. Sen längda till Pandoras ask. Ja, den är jobbig. Jag avskyr Pandoras ask. Jag hatade Pandoras ask. Ja, fast du, jag får med att du såg fram emot det. Alltså jag är utsatt. Jag är den sista som såg fram emot det. Jag hatade Pandoras ask. Ja, okay. Ja, jag tycker det är en sämsta. Och jag var tvungen att vara med varenda en. Jag fick inte, alltså hatade den också. Jag fy fan, den var värst. Av allt. Det är så jävla. Och så här, de källgranskar inte frågan. Nej. Så du kan ju, ja, ni fattar, ni har sett vad och på varenda påstående och låta som att det är sant. Mos, är det sant att du är så bra i sängen som folk säger? Är det sant? Nej, det är givetvis, säger jag då. Kul fråga. Alltså filmar de jävligt.
sig att man blir svag av kärleken. Och här, men här inne är liksom, det är så lätt att få känslor här inne. Men jag klickar jävligt bra med Nina. Hon är en underbar person, så att vi får se. Men jag leker absolut inte med hennes känslor. Det gör jag inte. Nina, har du känslor för Marcello? Det är klart att jag har några känslor för Marcello. Men skittråkiga frågor. Ja. Gå in och inte få det för någon. Så det är klart att hade jag öppnat upp det så hade jag nog haft fler känslor. Eller större. Men det är klart att jag har en typ av känslor. Absolut. Alltså Nina säger att hon stängt av känslorna, men jag märker att hon har någonting lite extra för mig. Jag blir väldigt svartsjuk när jag börjar göra något annat liksom, och jag tror att hon gillar mig lite mer än bara som en spelpartner. Absolut, och det är samma för mig också, men jag vet att här inne ska man fan inte bli kär, det är en svaghet. Fråga Anna, hon vann. Bitch. Faktiskt. Alltså jag hade självklart skicka hem en tjej. Och då hade jag nog valt Daniela faktiskt. Shit, det här är så här. Svara på frågan. Det här är den värsta frågan alltså, att få. Att, rent spelmässigt. Det är därför man ska ställa den här frågan. Det var bra att hon ser mig som ett hot egentligen. För det betyder ju att jag har något bra här inne i huset. Jag är väl kanske inne, absolut inte den starkaste spelaren här inne. Men jag är nog en av de smartaste. Du är den gulligaste spelaren. Ja, du är den sötaste spelaren, Lukas. Var bara ärlig istället. Sluta ljug för helvete. Way to go, take the high road. Att du är den som spelar fulast på hotellet. Det känns... jag vet inte vad jag ska svara riktigt, men jag känner väl ändå själv att jag spelar ett så härligt spel som möjligt. Och det står jag fast i. När du lovade att... Hon sitter där och... Han är uttråkad. Och du skickar ut henne, hur känner du där? Är det ärligt att inte kanske... Jag valde att skicka ut Ida för att hon har sagt saker till mig innan och hon höll inte det hon lovade. Man klickar inte med alla och jag kände att Nina fick mitt hjärta att bulta mer än vad Ida fick. Alltså, det enda jag hör det är Mos. Ja, ja, vänta bara Mos och han kommer att prata. Och resonera på exakt samma sätt och svara på exakt samma sätt. Det är... Gud, det är sjukt. Jag har inte hört så med Nina. Alltså, jag vet om att Nina diggar Marcello och Marcello diggar Nina. Och jag kommer inte förstöra för dem. Det spelar ett spel, jag kan såga själva. Ja, jag ska fan försöka klippa upp det med en compilation. Lukas, yes. Varför ljuger du om att du inte visste att Nina skulle välja dig i partsermen? Jag skulle säga att jag ljuger inte om det alls faktiskt. Även ansikte kroppsspråket. Men Abby, det är bara mos! Jag kan bara säga en sak, att Daniela kom fram mot mig efter vår ceremonin och säger att jag vet att Lukas har sagt jag är osäker på Ida och jag kan tänka mig att välja Nina framför henne. Jag vill inte stå med Ida. Nej, jag vet, men Ida kommer ryka förr eller senare för det är ingen som pallar med henne längre. Ja, men jag sa så här också, jag har hört här inne, eller jag vet om att både Daniela och Stefanie har kommit till mig och sagt att de vill ha ut Ida härifrån. Och det förstår jag inte riktigt varför ni hoppar på mig och säger det här. Mm. Nej, jag tycker det är gulligt för att det var du som kom fram med idén att du skulle skicka ut Ida, men det gör inget. Ja. Ja, men nej, det är klart att jag vill veta vart jag har dig. Ja, jag fattar. Absolut. Och jag har i alla fall kört där i spelet att ljuga för mig. Jag tyckte inte om att Lukas blev så sågad som han blev, för att jag tycker inte det är rätt. Om han inte har klickat med Ida och kör ut henne så är det hans val. Men Nina, lek inte dum. Det var inte att han inte klickade med Ida, det var att han... har en svag punkt för dig. Ja. Om jag spelar precis. Så uppe och öppnar kort så kan vi åka hem och härifrån liksom. Det är inte så det funkar. Ja, men okej, då kan jag fråga vem är snyggast av killen här. Nej, nu åker Daniela, jag lovar dig. Att Erika tycker att jag är snygg, det är inte fel. Hon är söt, väldigt leende och... Bitch. Hur är du som person? Det var lite kul faktiskt. Ja, lite kul. Bra, Daniela. Daniela är dock en jävla underhållare, alltså det måste man ge. Hon är fan kanske den bästa deltagaren i Hon håller upp den här säsongen så in i helvete. Ja, som fan. De hade ju lite tråkiga faktiskt. Ja, hon är riktigt kär sin egna grej. Ja, det ska hon ha. Varför drar du dig undan från mina kyssar? Jag ska lära Lukas.
lyckas allt jag kan. Men han får börja här nere. Han är fortfarande en liten minimos. Men ju närmare tiden kommer så kommer han till medelmosen. Och sen när vi närmar oss finalen, då blir han kanske bigmos. Och det krävs en tid alltså. Det krävs en tid. Men en vacker dag, Lukas, då är du där uppe. Då jävlar. Då jävlar. Yes. Men vi we called it. Inte vara arg på mig. Ja, hon får börja. Det är först ut. Det är bra att man gjort så, för att då är det alltid den som sitter som tar valet. Bra. Jag skulle så, ja, men det är alltså, det var mest taktiska valet, för de är majoritet. Bitch. Igen. Älskar det. Bitch. Va? Alltså, vad fan händer? Men va? Ja, ja. Nej. Han kommer välja Mina, vad fan tror hon? Paktade någonting så, alltså. Nej, men jag flyger av stolen, alltså. Det är ju helt otroligt. Fredrik, Marcello valde ju in henne. Men alltså, det kommer aldrig. Signerat av mig, alltså. För då hamnade det jävla bra på att spela. Marcello? Ja? Då går det Nina och Daniela bakom dig. Hon ville bara inte säga att det var på Stefan, är det direkt? Exakt. Uff, det här, men jag trodde också det här kändes inte kul. Jag har faktiskt klickat jävligt bra med båda två. Det är två jättesnygga tjejer. Jättesnälla. Snygga? Jag tycks bra med båda två faktiskt. Även. Så det är ett tufft beslut, men jag håller det jag lovar, och jag har lovat en person en speciell sak. Så att den jag väljer att bilda par med är Nina. Ja. Hej då, Danny! Du kanske inte ska spela så jävla hårt. Alltså då menar jag så här, eller var de så måste, seriös. Men hon och Stephanie måste vara mer likeable av tjejerna. Ja. För alla tjejer tycker mer om Nina och Jennifer. Mm. Dock måste jag säga så här, den bästa karaktären lämnar den som har gjort så att det blir mest kaos. Sant. Förlåt att jag körde ut din tjej. Jag menar det verkligen från hjärtat. Hon var en fin tjej. Jag vill inte skicka ut henne. Psych! Erika, jag tror du gjorde ett riktigt stort misstag, men det är bara lycka till. Daniela? Ja. Tack så jättemycket för din tid. Hon kommer komma in med makt. Ja. Alltså, det här jag hoppas på att Daniela går långt. Alltså. Det här är varför du och jag tror jag kom väldigt långt. Är för att alla ska komma in tyckte om oss. Det är ja. Man är irriterad att... Och alla ville lyssna på oss och alla ville vara vän med oss. Nina snarare sönder för Lydia, det gjorde ja, Jennifer det. Också. Alltså, ja. De alla gör ju det, vilket är rätt. Man ska säga likeable. De är inte likeable. Det var hon sa. Men bitches kommer åka ut en eller två veckor. Jag kanske skulle visst det kom en jättemycket. Ja, jag tror det. Jag tror bara mot killar. Alltså jag skulle inte vilja vara tillsammans med henne. Nej. Jag tror jag skulle vilja ha henne som min. Jag tror också det. Jag tror jag kan vara. Alltså jag gillar Erika, fan. Jag är lite sugen på Erika, absolut. Alltså jag gillar henne, hon är skön. Hon verkar vara en skön tjej. Det kan finnas konstig romans där också. Fan, jag skulle jättekunna göra henne. Åh! Oh. Håll lite i Bettina, Mathias. Jag är ligga med oss? Jag har tre. Jag har tre. Ja, fortsätt jag kanske ligga med en kille. Jag har inte fått en ny sens. Va? Nej, jag skojar inte. Hade du varit med partner, wow, jag hade walkt alltså. Så Marcello, vilken riktig definition. En riktig såhär gris till man. Nej, vad jobbigt. Nej, jag förstår. Jag kör. Men jag förstår inte Marcello, det finns ju inga tjänster för han märker mig. Nej. Men för hon finns det ju. Kom. Exactus. Exactus. Nej, men alltså, jag vet inte vart jag ska på vägen. Ja, nej men. Alltså, wow. Du vet, oj, åh. Oh. Jag kan säga så här, han försöker inte göra dig svartsjuk. Han gör exakt vad han vill och sen så blir du bara svartsjuk av det. Hon är så kär. Jag tror att Nina är så pass kär just nu i Marcello att i hennes hjärna allt förändras till att han tycker om mig också. Alltså allt
förblindas av kärleken. Så att hon tror det här har någonting med henne att göra. Hon tror inte att det är för att han faktiskt vill strulla med fem. Och han sa ju ändå också på liksom den här Pandoras vaxka. Ja, men alltså jag tycker om henne och det kan bli något. Men känslor är ändå inte bra här inne. Nej. Alltså han hade ju din inställning. Så jag tycker bara det är synd för att Nina har ju verkligen, alltså Marcello har sagt, jag vet att hon tycker om mig. Jag vet att hon tycker om mig mer än vad hon säger. Ja. Jag vet. Ja. Och hon har även visat det. Och sen så gör hon så här, fullt medveten om det. Och... Men undrar vad skulle hända ifall Nina hånglade med honom? Det skulle jag vilja. Men hon har gjort det, men han skiter ju i det. Okej. Okay. Hon har ju slickat på pungar och någon har ju slickat på en snipp och alltihopa. Jaha. Har du missat? Vad har du tittat på? Jag tyckte jag såg en annan nippel och en annan tung. Nej, det var hennes tunga, hennes nippel. Jaha, fan. Det var det helt okej med att han håller på med andra. Och alltså jag har fan varit en bra partner mot honom. Det enda jag begärt att han ska visa mig lika mycket som han visar andra. Alltså han kör ju riktigt hårt på exakt varandra. Men gumma. Men för att ta lite henne för givet. Ja, ja. Han vill ju inte vara tillsammans. Nina, grejen med Nina, hon tror att vi är tillsammans. Ja. Jag hoppas att inte vill bråka varje jävla kväll. Och nu har hon lagt för att jag visar de andra uppmärksamhet. Fan alltså. Det är tillsammans ändå. Ska inte mos? Jag tänkte inte på killar som försöker göra mig svartsjuk. Du klänger på alla andra tjejer. Allt är på snurra flaskan, så du behöver inte öppna din käft. Men ser du, jag var där uppe när du står i baren. Jag ska hångla ut varenda tjej. Ja, men innan det så var vi... Men jag skiter om du gör någonting. Jag tror bara att ni är på helt olika plan. Jag tror också att de är på två olika plan. Han är där liksom för att play the field. Ja, men som alla... han nyss sa, ja. Han är för spelet. Ja. Hon är där för spelet och mycket mer känslosam. Mycket mer lättare att och liksom fästa sig. Det här kommer aldrig gå väl för dem. Men det här kommer ihåg. Hon sa en gång till så får det vara nog. Ja. Det här är en gång till. Det är smärtsamt att se. Jag vill typ gå dit och bara skaka om henne och bara, gumman, du förtjänar bättre. Jo, fast samtidigt, jag har ju varit i typ, jag ska dock säga så här, jag ska ge en nyanserad. Jag har ju varit i typ samma sätt som henne. Jag tycker ju inte att det går att döma Marcello för just det. Nej, men jag dömer inte honom. Jag gör faktiskt inte det. Utan det är det jag säger. Hon har en annan bild av dem för att hon är kär i honom. Ja. Och då blir det fel. Så är det. Han är rätt så ärlig och rätt så rak. Han säger som det är. Men hon uppfattar inte det för hon är för kär. Och när han säger så här, men vad är det jag inte låter göra? Då kan inte hon svara på det. Nej. Lukas är så fucking osmidig. Jag ville bara gå in och liksom, kolla av för att Debs skickat ut faktiskt. Och jag vill bara liksom, kolla läget. De är ledsna och de vill prata lite. Men gå då Lukas! Men då kommer liksom Lukas in, ställer sig och typ vaktar mig. Det var verkligen den sensationen. Lukas, du är fan. Han måste tänka sig. Var är hans lärare Mos? Ja, faktiskt. Han är fan. Jag tänker gå åt hans egen själv nu. Bort från alla. Följ Lukas. Jag tycker det här är så jävla bra. Det här är så sjukt jävla bra. Ja, om ni är ny på kanalen, glöm inte att prenumerera för att vi släpper till avsnitt nästa vecka. Och glöm inte att följa oss på Instagram och sånt där. För vi är alla människor och ni kommer älska oss. Och berätta gärna vad ni tycker om sången hittills. Vem är er favorit? Vem hatar ni? Exakt. Tycker ni det var bra att Daniela åkte? Jag saknade det redan. Bitch. Vi gör det här för Daniela. Bitch.